Tjena YouTubers, jag satt här och jag blir ju så överambitiös när jag ska göra något. Så blir jag är ju så taggad innan jag märker att allting går åt helvete. Så jag ville bygga en sån här som jag har sett att alla tuffa, duktiga betesbyggare har. En sån här torkkarusell, en sån där grej. Och jag visste inte vad jag skulle få tag i för elmotor. Men då har grabben en sån här motorcykel. Som är kass, han är ju 4 år nu, han är ju för bebisar. Men den var ju en elmotor på. Jag vet inte om ni ser, men en sån motorcykel. Och då skruvade jag och pillade lite grann i den och fick loss själva den här. Den lilla elmotorn, den går ju blixtsnabbt. Den snurrar ju jävlar i havet. Nu händer ingenting här. Nej, just det. Jag måste ju hålla ihop dem. Den snurrar ju skitfort. Det syns ju inte nu. Men det gör den. Och den är ju uppdrevad så att den här ska gå långsammare. Och det gör den. Men den går fortfarande för fort. Då kom smarte lille jag med lösningen en vanlig dimmer. En vanlig dimmer. Nu ska vi se här. Jag är ju så dålig på att förbereda innan jag börjar filma. Nu drar jag ju bara en rövare här. Om det är några elektriker som tittar så blunda nu. Så. Och. Så. Och. Lägger vi den så att ni kanske ser där hur mycket den snurrar. Svårt att se eftersom det är så svart och svart. Nu snurrar den snabbt. Nu dimrar jag ner den. Men en sån där dimmer från Ikea. Den låter ju lite men sak samma. Den står ju nere i källan. Kan jag dimra ner den så att den går jättesakta. Till och med stanna sakta. Nu händer inte mycket alls. Nu tror jag sönder något bara för det. Där då. Dimra ner. Det där är ju lagom fort. Så nu ska jag bygga få ihop något hjul på det här. Eller alltså en pinne och fästen och grejer. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här än. Och jag vill inte komma på det och sen börja filma för att spara tid. För jag kan inte komma på det och låta bli att göra det. Och det är inte kul att filma när det är färdigt. Så jag kommer filma allting och så snabbspolar jag och klipper bort när jag står och kliar mig i skägget och sånt där. Det här löser sig. Nu kör vi.
Ja, då satt vi här. Det försvann mycket i redigeringen och jag ber om ursäkt, men så blir det ibland. Jag gjorde ju såna här. Jag borrade ju hål och köpte såna här plaströr. Vad de nu heter, PV-rör, ja, såna som elektriker håller på med. I 2 storlekar. En stor och en liten. Det fanns bara 2 storlekar så jag tog det. För att den lilla passar i den stora. Då kunde jag ju göra så här med den stora. Jag borrar hål rakt igenom den här runda och satt i sak samma. Ni fattar ju. Så jag fattar inte vad jag tjafsar om. Men de gick i lite för lätt här i. Så när den här snurrar så är jag rädd att betorna trillar ut. Så jag satte bara en tejp här så blir det lite mer mothåll. Men när jag är lite onykter någon gång så kommer jag säkert gå ner och borra. För grejen är att borrar jag hål rakt igenom båda 2 här så att jag kan sätta en sprint. Så att de inte kan åka ut. Då gäller det att jag gör det på exakt samma ställe på allihopa. Så att så att alla passar i olika här. Så att de inte bara passar i en. Det där räknar ni också ut själva och förstår. Ja, och beroende på vad ni har för motor så får ni ju anpassa efter det liksom. Jag gjorde min 40 hög, det kanske var lite snålt. Jag skulle nog haft en 60 hög kanske så att jag hade plats med längre pinnar och sånt där. Fast de här var ingen dum storlek, 20 centimeter. Och hålla i när jag... För jag har börjat med skruvögler nu istället. Jag köpte på internetet 200 stycken såna här skruvögler. Tejpade ju fast såna stenhårt i änden på det här röret. Så att jag skruvar i det i betet. Så har jag ju det att hålla i när jag ska airbrusha eller sätta i ett ställ så att jag kan hålla en mall emot och måla och greja. Och likadant sätta den där i. Och låta den snurra runt. Och sen när allt är torrt och färdigt skruvar jag bara ur den och skruvar i rätt ögla som jag ska ha kroken i sen. Det där vet ni ju också. Vill ni bygga en sån här så vet ni ju. I alla fall. Dimmer på elmotorn. Högsta varv måste jag dra den till. För den orkar liksom inte starta på småvarv. Det bara så jag drar den på högsta varv. Jag tror att det är lite för fort. Det kommer låta lite nu. Det är ju lite fort. Så jag saktar ner. Sänker på dimmen. Det här är lagom. Tycker jag. Nej, det märker jag ju sen. Tycker jag att full gas är lagom. Då skiter jag ju i dimmen och det. Då sätter jag ju bara en strömbrytare och sätter fast här på sidan. Men jag är helt nöjd. Till mig duger det här perfekt. Nu hade jag bara så att jag fick 13 såna här. Men jag har plats för 14 stycken. Skitbra. Glöm inte att likea. Prenumerera så plingar det ju till så fort jag kommer med något nytt påhitt. Och mejla om det är något ni undrar. Jag har ju svårt att förklara om något annat eftersom jag inte kan det här. Jag gör det ju bara med det jag har. Men mejla om ni undrar något. Så ska jag se vad jag kan göra för att hjälpa till. Tjaba!